Det här är Västmanlands Television, dina lokala nyheter, fredag den 27 april. Elda försiktigt på Valborg. Polisen stärker beredskapen. Och tufft sprinterlopp i Medåker. Valborgsmässoafton är den enda dagen på året som det inte råder eldningsförbud inom bostads- och fritidshusområden. Och det här kan innebära en hel del risker. Därför finns det ett par saker som du bör tänka på innan du tänder en brasa. Ja, det är det jag säger, va? Kanske anpassa sig en hög efter normala förhållanden. Och sen om man inte vill bo sams med grannen eller om inte grannen är och tittar på samma brasa, så kan man i alla fall tala om att vi tänkte elda här, och så håller man koll på hur vinden går då. Sen har vi ett annat litet gissel. Nu är det ju så att när folk eldar normalt sett, då brukar vi tala om att det ska vara släckt före mörkrets inbrott. För att när det brinner och det är mörkt ute, då syns det väldigt långt. Och är det då så att det är en väg eller någonting som passerar och i den riktningen, så kanske du ser en byggnad bakom det här. Det vet ju inte folk. De antar ju givetvis att det är sista pil, men de är osäkra och larmar. Och då får vi ett larm på det här. Så man ska försöka att det är släckt före mörkrets inbrott. Och det är så, även om man har ringt in och talat om för oss att man har för avsikt att elda, så kan inte vi säga nej, nej, vi kommer inte, för att det är någon där som har ringt och sagt, utan vi måste åka på de här larmen. Det är ett larm helt enkelt. Så ni har mer att göra på de här kvällarna? Ja, som jag sa tidigare, är det torrt ute så brukar det kunna sprida iväg sig lite grann. Och sen är det väldigt viktigt också att den som tänder ansvarar för den här brasan. Och det brukar ju bli så att det är alltid någon stackare i någon samfällighet eller någonting. Han får gå kvar där och masa på natten, alla andra går in och fortsätter kalasandet. Va? Men släck gärna ner då i sådana fall. Men det är inte bara hos räddningstjänsten som man har full beredskap. Även hos polisen så har man förstärkt upp bemanningen. Ja, det har vi. Vi kommer att ha flera mer än vanligt då. Och vi kommer att ha ungdomspoliserna särskilt igång tillsammans med polisens volontärer. Vi kommer att jobba aktivt för att försöka ta reda på var ungdomarna befinner sig och hjälpa dem då, om det är så att de har problem och eventuellt dricker alkohol och sådana saker. Och vi jobbar även i förväg med att försöka ta reda på var det kan tänkas vara fester och sånt här som vi behöver titta till. Hur mycket extra jobb blir det? Är det en stökig helg? Jämfört med tidigare, om vi går tillbaka 15-20 år i tiden, så var det mera ungdomsfylla på Valborg än vad det är nu. Men det är ändå lite grann mer än vanligt. Så att det finns alla anledningar att vara med från början så att säga, och se till så att det inte blir någon som råkar illa ut. Tips och råd till ungdomar, föräldrar? Till ungdomarna, det är att vara försiktig med det här med alkoholen. Det är risk att det blir tokigheter och att det blir problem. Ja, det blir våldsbrott och det blir allt möjligt elände då, om det är så att man begagnar sig av alkohol. Så det är det rådet vi kan ge ungdomarna. Låt bli alkoholen. Och vad det gäller föräldrarna så är det ju samma sak. Men då gäller det just att se till att de inte förser ungdomarna med alkoholen. Och att man är nykter själv och att man är med och kan skjutsa och hämta barnen när de behöver. Så att man är med och stöttar dem. Men nu till någonting helt annat. För idag så gick Medåkersmaran av stapeln i Medåker. Det är barnen i låg- och mellanstadiet som springer det anrika skolloppet. Och vi haffade några av atleterna innan start för att kolla läget. Vad ska ni göra för någonting idag? Vi ska springa Medåkersmaran. Vad är det för någonting? Det är en mara som vi springer 6 kilometer. Det låter jättelångt. Orkar ni det? Ja då, det gjorde vi förra året också. Och förra. Hur laddar man upp för att springa 6 kilometer? Man gör lite stjärnhopp och lite studs i rumpan och sånt. Mm. Är du taggad? Ja. Vad tycker du om det då? Hur ska det bli? Roligt, för jag har aldrig gjort det förut. Varför inte det? Alla andra gjorde det förra året. Jag har precis börjat här. Mm. Men du, 6 kilometer låter himla långt, är det inte det? Nej. Hur fort går det? Kanske en och en halv timme ibland. Mm. Vad tror du då? Hur fort kommer du ta dig runt? Ja, jag hoppas på under 38 minuter. Hur har du tränat inför det här? Jag har gått och lagt mig 6:30. Oj! Det var tidigt. Mm. Varför tror du att det är bra då, att gå och lägga sig så tidigt? Ja,
kroppen får en urladdning. Mm. Har ni ätit något speciellt för att klara det här? Ja, frukost och ägg och sånt. Hur har du laddat upp? Ja, jag har inte gjort något speciellt. Jag bara tog en vanlig morgon. Mm. Vad ska ni göra efter målgång då? Ute och duscha och klä på oss. Kommer bli lite svettigt idag. Ni får fint väder. Ja. Lycka till. Tack. Det är så här att vi startade ju medåkersloppet här för 37 år sedan tror jag. Ja, så det är någon ungefär här. Och då så sa jag det att barnen i skolan, de behöver ju också springa. Och för att få alla barn att springa så startade vi det här. Och sen fick de ju liten träning till att även starta sen på riktiga medåkersloppet. Var ju min tanke eftersom jag var engagerad i det också. Mm. Varför behöver alla barn springa då? Ja, men naturligtvis. De sitter ju vid sina datorer och sånt där igen. Så att de behöver röra sig mycket, mycket mer. Mm. Vad tycker de om det här då? Ja, det är aldrig någon som har klagat. De är så glada när man springer runt. För det är ändå ganska mycket för ett litet barn. 6 kilometer. Ja, och de som går i 4-5, de springer ju i 1 mil. Så det är jättebra. Inget knot alltså. De klarar det? De klarar det, hur bra som helst. Mm. Men de är ju från landet så de kan ju lite sånt där. De är ju lite så här mer ute, tror jag. Ja, det är tuffa barn. Det kanske är ett tips för helgen, en springtur i Medåker. Vädret ser i alla fall ut att lova en hel del sol för den som vill ägna sig åt utomhusaktiviteter. Nu så säger vi tack för den här veckan och önskar en riktigt trevlig helg.